Hur ska vi förhindra radikalisering? Ja, det är ju en extremt viktig och högaktuell fråga. Men mycket mer angeläget är att prata om varför problemet har uppstått. Jag vill börja med att rikta hård kritik till kommissionen som under 2014-2015 lät miljontals migranter ta sig in i EU utan att i princip ha någon kontroll alls på vilka som besteg europeisk mark. Det är ingen hemlighet att många jihadister kom med flyktingbåtarna. Det har vi sett många bevis på. Tusentals jihadister finns redan i EU idag vad vi vet. Och det finns säkert många fler som vi inte känner till. Vi har ju hört talas om en mobilisering av sovande celler som verkar vakna upp lite här och där. Och med tanke på att många av dessa avskum beträder europeisk mark så är det ju inte förvånande att de försöker locka över nya mördare i våra medlemsstater. Dessutom åker många från Europa för att strida för islamismen. Bara den senaste veckan har vi hört rapporterat om många som har anslutit sig till terrornätverk. Inom kort kommer säkerligen de styrande att beordra medlemsstaterna att öppna upp sina gränser igen. Vad händer då? Jag tycker det är bra att det tas fram ett EU-direktiv som riktar in sig på specifikt på att stoppa terrorismen istället för dumma förslag som att förbjuda innehav av vapen för jägare och sportskyttar. Äntligen ett förslag som angriper problemet från rätt håll. Jag kommer arbeta i detta parlament för tre steg ska genomföras. Kontroll av våra gränser, införa hårdare straff för de som har utfört eller planerat terrordåd, frånta deras medborgarskap i samband med terrorresor. Det måste vara slut på daltandet och snacket om att vi bara ska få fler fritidsgårdar, mer pengar till utanförskapsområdena, så löser vi nog problemet med radikalisering. Det är dags att vi tänker på våra egna medborgare i EU. Tack.